Hejsan! Välkommen till YouTube-kanalen Vardagsprepping. Anders heter jag och är ett nytt ansikte på denna kanal. Och detta är min första film på YouTube, så jag ber redan om ursäkt för både ljud och bild. Vi får väl se hur detta går. Jag är just nu på väg till en sjö, eller jag är vid sjön rättare sagt, eller en göl. Och tänkte att jag skulle äta lite frukost. Jag ska även testa ett biltemakök. Så det är därför jag är här idag. Artikelnumret har ni på köket och ska testa någonstans i skärmen, nederkanten eller överkanten. Köket är på 3 kilowatt. Lite smidigt och användbart kött faktiskt. Kök. Så vi får väl se när jag kommer fram och vi kan börja med tillagningen. Kanske märks att vi är i Småland och djupaste skogarna, höll jag på att säga. Men det är rätt mycket vatten här. Enligt nyheterna så är det ju lite översvämningsrisk både här och där. Och även här. Vatten, vatten, vatten. Men här gick det ju i alla fall att gå på en spång. Men som ni ser så är här brukar vara helt torrlagt. Så här finns det vatten. Ja, då har vi kommit fram till mitt lilla frukostställe. Det blåser en del här, så jag hoppas att kameran håller sig någorlunda still. Det finns ett litet nackdel med det här köket. Ni ser att jag har en Trangias kärlstöd. Och det är att du har 3 stycken. Det innebär att du måste ha en rund, eller lite större kärl i alla fall. Troligtvis runt. Det hade inte jag, så jag tar och kör en U-format. Men det funkar ju lika bra med det här. Den har även, det här köket har även en elektronisk tändare. Där ser ni, där nere med en liten gnista. Väldigt smidigt. Men jag rekommenderar ändå att ni har med er en tändare ifall den skulle fejla. Ja, då kopplar vi gasen och sätter igång och ser hur lång tid det tar att koka. Som ni ser här nu så har vi inget vindskydd, så lågan blir ju lite dum. Då gör vi som så att vi plockar fram nytt. Jag har satt gasen på full effekt för att se hur lång tid det tar. Köket kanske jag också ska nämna att kostar ungefär 379 kronor just nu. Man vet inte med inflation och annat sånt om det kommer höjas, men det blir framåt. Ja, det kommer givetvis lite folk och en hund som störde oss här, men det har gått ungefär lite drygt 2,5 minut.
Vi får se. Det är inte de bästa. Bästa förhållande att testa ett kök, men jag skulle tippa på att det kommer ta ungefär 3 minuter att koka upp det här. Sen har jag med lite nybryggt kaffe. Köket väger 224 gram, nästan exakt med påse och allting. Så det är väldigt lätt kök. Ja, nu börjar det så. Sakta men säkert bubbla. Hade det inte blåst och varit så kallt så tror jag kaffet hade varit färdigt för länge sedan. Så är det ju med väder och vind. Jag slipper ju i alla fall åtminstone regnet. Häller vi upp lite kaffe med. Jag gillar ju rätt stark kaffe så får ju bli lite extra böneri. Gasen jag använder är en vanlig standard gaspatron. Den är inköpt på Biltema. Gängen är en standardgänga, internationell gänga, så jag tror att Martin kommer att klippa in det i någon av hörnen som vanligt. För jag har inte det i huvudet vilken gänga det är. Nu kokar mitt vatten. Så nu tänkte jag faktiskt avnjuta en kopp kaffe, lite smörgås, lite yoghurt. Så återkommer jag med en slutsummering av allting sen när jag har ätit färdigt. Tjingeling så länge. Så, då har mitt kaffe runnit ner och jag ska strax påbörja min frukost. Men en liten slutnotering på den här. Det här köket från Biltema är att det funkar yppligt bra. Hade kokat fortare nu om vädret hade varit lite varmare och inte blåst så mycket. Så... Ja, hej igen. Det var ju lite blåsigt väder när jag testade köket ute. Så jag gör en liten uppdatering här istället. Det är ett väldigt litet och smidigt kök. Väldigt lätt att fälla ihop och fälla upp som du märker. Elektrisk tändare. Som fungerar yppligt bra faktiskt, men jag rekommenderar ändå att ni har med er en tändare ifall den här skulle fejla. För man vill ju gärna inte stå där utan att kunna tända den. Gasflaskan är en standardflaska. Det är standardgänga på den, så det finns både Primus och Biltema och på Jula och alla möjliga olika ställen. Det finns olika storlekar och det finns gas och det finns annat. Koka upp tog ungefär i dagens väder när det var både blåsigt och ungefär 1-2 plusgrader, tog ungefär 5,5 minut. Det är väldigt lång tid i och med att köket är som sagt var på 3 kilowatt. Vad kan man mer säga om den? Köket gjort i stål, aluminium, känns robust. Kvaliteten. Det återstår att se. Jag har inte använt den så mycket än. Kokat lite pulvermos. Stekt lite köttbullar på dem. Och kokat som sagt var lite kaffe som ni såg även idag. Det som är lite dumt med den här är ju att alla grytor funkar inte på den. Som ni ser så är den här lite dumt. Så jag löste det som så sätt att jag tog Trangias kärlstöd som de har. Satte på och då funkar det yppligt. Oj. Ja, ni ser. Så. Så står det stadigt och fint. Det ingår inte i denna varianten ett vindskydd. Så det får man köpa till. Det finns även på det på Biltema. Jag tror att det kostade runt en hundring. Det kan vara dyrare, jag har inte koll, men vi kan sätta det i något av hörnen samt vilket artikelnummer det är på den. Så ser kartongen ut på den.
Det finns två olika kök. Den ena är på 2,6 kilowatt. Den är ju då på 3 kilowatt och har inte vindskydd. Så kolla vilket det är ni ska ha. Artikelnumret är 37674. Och jag ger den faktiskt 4 tändstål av 5 möjliga. Hoppas ni har funnit den här videon lite intressant i alla fall. Så tackar jag för mig och preppa lugnt och glöm inte vattnet.